aktivitetsstöttet i skuggan. Det är tredje gången jag ska in i natt. Fan, nu är det mars eller april. Nu är det ut och in, vet du. Nu är det ut och in som gäller. Det är ett stort ansvar. Kör dem upp ett fönster, det går inte. Kom då. Det var 2 timmar. 2 timmar. Ja. Jag fick ju lite lur. Jag fick ju sova lite i alla fall. En liten lur. Mellan faserna. Det är så när man har kater. Kater, de vill ju ut och in dem. Jag vet inte riktigt när man vill ut och när de vill in. Bara vet att de ska ut. Inte för att göra toalett. Nej fan, det är bara för att ut och titta om den har varit någon. Titta, hackspetten. Den har livat ut i holken i lördags. Tjo vad det var livat i holken i lördags. Pampara, pampara, pam, pam, pam. Det var en fin låt. Var det vikingarna? Ja. Bröderna Djup. Bröderna Djup, de var bra, vet du. Djup Brothers. Djupet. Ja, ska vi slå på lite virke på taket. Fan, det är tufft att slå på stegar nu för tiden. Ska vi åka och köpa 300 spänn för en sån där jävla bit. Man ska kolla hur många det går åt. Plastbit. Kanske går åt 5 stycken. Lars, det blir dyra tomater, Lars. Jag förstår inte Lars, vet du. Han bara köper, vet du. En annan tänker ju lite. Det är ju plaskat nu, vet du. Tror vad det är. Du vet inte, det funkar med sån här försåla tomater. Annars så ska det vara särskilda. Särskilt plast egentligen, men det finns inga sådana stora bitar, vet du. Storbiten och lilla biten. Jag har stängt av alla element, jag känner det. Fan, det är kallt här inne. Det är kallt här inte, men det känns. Så var det var livat i holken i lördags. Sätter på en stund till. Dynga på lite. Det var snål, vet du. Det är ont att vara snörd. Det har man ingen för att man är snörd. Lite snörd kan man vara. Lars också, han är snörd han med. Är det inte så? Titta här, nu kommer de här. Apelsinerna. Clementinerna. Jag ska börja ut och... Ja, det är inte ingen bråska än. Det är mörkt ute. Vad är klockan? Ja, 17:15. Klockan är 6. Klockan är 6. Nu ska vi upp och jobba lite. Tralalala, lalalala. Så. Jag ska borsta det lite. Så ja. Jag borstar lite. Kom då. Kom här då. Vi ska borsta lite under hakan. Upp med munnen. Upp med munnen. Åja. Under hakan. Det räcker. Nu kan vi det här. Hej då.